Och så kommer snubben till mig och sa så här, han bara har du testat det här? Det heter typ UR144 eller något sånt där. Han bara spice. Låter farligt. Vad är din erfarenhet av missbruk? Wow. Och jävlar, jag håller på att svimma. Satan alltså. Okej, någon som varit missbrukare? Jag har själv aldrig testat. Jag har testat röka på. Jag har också testat röka. Två gånger i mitt liv. Jag testade den där jävla spice. Har du det? Det är helt farligt. Grejen var att jag visste inte att det var, jag visste inte vad det var. Det var men vad första, är den ger för effekt? Var det första gången jag... Det är hasch, marijuana. Men börja berätta ny annars. Jag håller redan. Säg att jag ska berätta om midsommar spice en gång. Okay. Men berätta nu. Ja, men jag tar ju hela jävla fokus då. Berätta ni först. Alltså, nej, men alltså, jag har väl inte missbrukat så. Alltså, det är klart att man har... Alltså om cigaretter är ett missbruk så är det väl så missbruk man alltså alkohol, cigaretter, knark, droger, allt möjligt. Jag har inte testat något mer än att röka på. Och det var marijuana liksom. Mm. Två gånger. Mm. Fett lite. Nej, i alla fall, jag var på en fest på midsommar. Det var typ så här 2 år sedan tror jag. Ja. Och så kom en snubbe till mig och sa så här. Han bara, har du testat det här? Det heter typ UR144 eller något sånt där. Han bara spice. Det låter farligt. Ja, jag vet inte. Hade du rökt på då? Nej, det var nej. Alltså, vi hade druckit och... Har du aldrig testat röka på? Jo, jag har testat röka på. Det, jag har testat. Ja, jag hade testat. Absolut. Fan, det testade man typ när man var 14 år. Jag var typ 13 eller 14 när jag testade det första gången. Alltså, jag visste inte vad det var. Alltså, det var ju så här vanligt. Alltså, det är, och är ännu vanligare idag. Ja, idag, ja. Fy fan. Och nu är det helt galet. Ja, det är med spice. Ja, det är riktigt. Men det säljs ju lagligt liksom. Ja, det är bara att beställa på internet. Ja, men exakt. Det är just det med spice. Han sa det till mig. Han bara, det här är lagligt. Det här är lagliga grejer. Ja, då ja, ja, men jag tänkte fan, då borde det vara ofarligt liksom. Mm. Så jag vet det. Då tog han en vanlig cigarett och doppade i någonting. I någon sån här grej. Aha. Och så testade jag röka så här. Och först fick jag så här en kick, du vet så här. Jag bara, jävlar vad coolt det här var så här. Så jag var full och så rökade jag det. Så jag blev så här jättepig. Det typ kändes som att hela min... Alltså allting... Eller det försvann den här fyllan. Och sen så... efter ett tag så började jag må illa som fan. Och du vet, det började så här snurra i mitt huvud. Alltså så här brutalt i huvudet. Då var det en tjej som hjälpte mig. Hon bara, fan, kom ut så ska jag hjälpa dig typ så här. Och då la jag mig bakom en laggård. Det var ute på landet, alltså, det var ju midsommarfest. Mm. Och då svartnade det framför mina ögon. Alltså. Det var helt så här. Uh-huh. Jag kommer ihåg att det var typ så här. Jag hörde allting. Och jag var nej. Jag hörde, vadå, hade sig jag låg bakom en laggård. Lyssna. Jag hörde allting och var med om allting som hände runt omkring. Men jag kunde knappt röra mig. Alltså jag var helt så här, det var som att jag blev helt stel i kroppen. Mm. Jag var helt så här, helt fucked up. Alltså. Blev du typ rädd eller? Nej, det var just det jag inte blev. Jag rör inget, jag är så jävla rädd idag. Jag är rädd för allting. Ja. Jag vågar inte knappt dricka alkohol. Alltså. Jag blir fan rädd för det också nu. Mm. Det har blivit så här, alltså, riktigt. Så blir du rädd för det eller blir du rädd för dig själv? Du ska nej, göra jag, är, grejer, liksom. Jag är rädd för när jag, pre-workout som man tar innan man gymmar. Ja, precis. Så alltså energigrej, massa koffein. Jag drack massa såna här koffeingrejer. Ja. Innan jag gymmar en gång. Och då började mitt hjärta så här, alltså det började dunka så in i helvete. Men så är jag också var, nojig. Ja, men nej, men det var, jag var, innan det var jag inte nojig. Det var det som var grejen. Jag åkte in på sjukhus för det. Och då sa de att alla mina hjärtvärden var förhöjda. Oj. Och att det var livsfarligt den här skiten som jag hade tryckt i mig. Och jag bara, men jag köpte liksom proteinbutiken. Det var inget speciellt liksom, vad fan tänkte jag. Men då sa de att jag kunde ha dött. Och efter det så fick jag panikångest. Brutal alltså. Jag tänkte såhär, när jag låg, jag bara okej, kommer jag dö nu? Vad ska jag göra? Och jag kände mitt hjärta fortfarande. Alltså man kände varje slag så jävla brutalt. Det är på brutal. Grund av panikångest. Ja, exakt. Och då när jag låg där alltså. Och efter det så har jag, då har jag aldrig mer, inga pre-workout, ingen, alltså ingenting. Jag rör ingenting alltså. Jag är livrädd för sånt där alltså. Jag är också rädd för mitt hjärta. Det är också det. Det är fan det äckligaste som finns. Jag dricker aldrig Red Bull på krogen. Ja, men jag blev rädd för Red Bull också. Det är sant. Alltså, jag blev rädd för Red Bull också. Jag försöker alltså, hålla mig borta från alla såna grejer. Jag har också åkt in för att jag har haft så ont i hjärtat. Är det så? Det har jag också gjort en gång. Är det så? Ja, låg hemma på kvällen så här, bara helt vanlig vardag. Så bara kände jag så här, fan det är något som inte stämmer. Så bara du dunkar så här skitkonstigt. Jag bara, så här, kunde inte andas. Jag bara shit, jag hoppade in i bilen och åkte rätt in sjukhus. Jag bara, kan inte andas så här. Jag kommer dö så här. Ja. Jag trodde jag skulle dö. Ja. Och de bara, okej, jag kom in här så la de mig där så bara kollar EKG och så här, hjärttester och allting. Ja. Och de bara,
det är lugnt, ingen fara. Du har fått en panikångestattack. Typ, ja, exakt. Jag också, oh, herregud. Det är asvanligt bland unga män. Ja, jag vet. Jag också åkte in för panikångest, vet du det? Jag också åkte in för panikångest. Exakt så sa de till mig också. Så jag kunde liksom inte annars någonting. Men de bara, det är lugnt. Du har fått panikångestattack. Lägg det här. Alltså, det känns som man ska svimma. Om man, det är så här, armarna börjar domna. Ja, det var domna. Du vet, man har hört så här, domnar med en hand. Då vet du, så här, då är det hjärtinfarkt. Man har hjärtinfarkt om man är 18-20 bast. Jag vet, det är fan precis samma grejer. Har du varit med om det? Nej, men kommer det från ingenstans? Eller har man varit med om det innan? Har man inte mått dåligt? Det är vanligt bland unga män att man får så här panikångestattacker. Ja, jag för min del var det för att det... Men kommer det så sakta eller kommer det så en gång så här, boom nu? Boom, sa det bara. Det bara kommer. Det måste vara svin. Det är jävligt läskigt. Men jag drabbades när man inte vet vad det är också. Ja, exakt. Det var en gång, men sen när de berättade liksom och lugnade mig så var det så här... Men har ni fått det igen efter? Nej, jag inte. Jag fick det många gånger efter det. Jag blev så här jättenojig. Jag åkte in 3 gånger för det. Panikångest. Och en gång för det. Det var efter den där gången jag åkte in första gången med de där pre-workouts-grejerna. Så nej, för fan, det är jävligt. Men de frågade för sig om missbruk. Ja, jo, men nu kommer vi in på det här. Ja, det är skitsamma, men... Ja, nej, vad sa du? Hade du tagit droger? Eller vad så här, du bara... Jag har inte vågat. Nej. För det har gått så illa för folk som jag känner. Ja. Så nej, jag vågar fan inte alltså. Jag är rädd för att fastna, men jag provar ecstasy eller kokain. Jag bara, shit, jag måste ha det igen. Mm. Jag är så jävla rädd för att fastna. Så. Plus att man kan ju faktiskt dö av de drogerna. Ja, ja. Absolut, så ska man göra det för att man vill ha kul några timmar, då kan jag kul själv. Sen som ecstasy, det är inte, aldrig tagit ecstasy. Jag har hört så många som har tagit det. Sen när man läser om så här och googlat, så bara, vad händer om man tar ecstasy? Ja, men vissa... Alltså bara vissa, någon procent, dör av ecstasy när de tar det första gången. Ja, det är... Men det är typ alltså jätteovanligt, men så som man har hört och liksom läst och så. Det är så ovanligt. När jag var typ 15 så var jag typ på en fest i en sån här svit med typ någon så här äldre kille och typ hans vänner och typ en tjej där. Hon bara, men ska du ha ecstasy? Typ, jag bara, nej, jag fattar typ ingenting. Så tog hon ecstasy och alltså hon låg typ och skakade och typ så här, det kom ut massa grejer i munnen och typ hon låg bara, du vet, så här. Och ändå så här, efter att hon hade mått bra igen, då fortsatte hon. Mm. Så det är så här, helt sjukt alltså. Ja, jag vet. Vad är det för kul att gå på en fest och ligga och skaka liksom? Nej, det är inte så jävla roligt. Va? Men alltså man ser ju det där, det är så jävla, det är så sjukt jävla vanligt nu. Om de undrar vad man för erfarenhet, alltså jag ser det överallt. Alltså varenda jävla fest ser jag folk som, inte missbruk, men det jag ser folk som knarkar sönder. Men det är så sorgligt alltså, att det är så klubben på toan. Ja, alltså överallt. Ser jag tycker typ så här, alltså i den kretsen där jag bor liksom, har sett folk och så vidare att röka, alltså röka hasch och sånt, det är typ svinvanligt, alltså unga personer som börjar skittidigt alltså, ja, jag vet, exakt. Men det är låg, men jag känner ju vänner som tar det i vardagen efter jobbet. Ja, de röker hela tiden, sen sitter de fast i den där skiten. Alltså jag hade en kille som jag var tillsammans med i typ 1 år, han rökte på hela tiden varje dag. På morgonen, då var det så här, han tog en morgonjoint liksom. Idag, alltså då var han typ populär. Han var så här, den snygga killen typ, där han bodde och alla ville typ ha honom. Idag så sitter han och leker med sina hamstrar. Alltså han har byggt ett fort idag, men du vet, han går inte ut, han träffar inga kompisar, han tror på rymdvarelser. Alltså innan var han helt vanlig, gick ut och festade. Så han har fått typ någon slags psykos? Han har fått en psykos och den har hållit i 2 år. Han har fortfarande inte kommit ur den. Så du vet, när folk sitter och säger bara, men röka på, det är inget farligt, bla bla, men det är det. Man kan få en psykos och då kommer du inte ur den liksom. Jävlar. Varför tar så många droger, tror ni? Man är... Jag tror det är osäkerhet, att många får så här självförtroende när de tar till exempel typ kokain och sånt. Ja, man mår dåligt, typ. Jag vet inte. Men jag skulle tro att det är grupptryck, alltså, för det är så jävla vanligt. Alltså. Det känns som det, alltså, när folk är ute på krogen, det är så jävla, han tar, hon tar, han tar, hon tar. Vad fan kan inte jag ta för? Alltså typ så kan det kännas. Alltså, det är bara att man är vuxen, att man inte kan stå på sig och säga ifrån. Ja, men, ja, men om du tänker så här, alla dina vänner tar och alla är så glada och alla är så jävla... Det är inget så här... Ja, men, vet, när man är ute, man ser det egentligen inte som farligt. Jag ser det inte som... När folk håller på att se aldrig några risker med det, förutom att de blir glada och... Men grejen att de kanske inte... Det händer kanske ingenting just då, men väntat på året. Ja, men det är just bara, då det händer. Exakt. Om man blir beroende av skiten, så kan jag tänka mig att det blir en helt annan grej. Ja, man skulle börja ta det i vardagen, som du alltså, sagt. Det är jättemånga modeller som tar droger också. Alltså i Milano var det sjukt. De åt inte, men de tog droger. Vet du att jag har hört talas om... Vad gjorde du där? Exakt det. En snubbe som berättade om att han åkt med i en sån här, på en sån här tour. Vad var det för tour? Man får hålla sig vakna, man ska palla, man ska ha kul, man ska vara rolig. De ger ju modellerna, här du får gratis. Ja, det var på en modellresa? Ja, på Imelan. Ja, det är exakt det här. De ger som fan. Ja, för att man ska palla med liksom. Shit, vad sjukt alltså. Knark, jättemycket. Och det är just det där jag tror att det är mycket där. Alltså folk ser, om det accepteras just där, de unga, alltså där i umgängesgrejen, eller många, att man ser många som gör det, så tror jag att det blir så här.
Vad fan du... Ja, om hon klarar sig så är det inte... De mår ju bra som helst, så det är bra om Mulle också måste. Ja, alltså, jag är så jävla glad att jag är rädd för det. Ja, alltså, jag, ja det är samma för mig. Alltså, för jag, alltså, grejen är att jag kan säga så här, jag kan erkänna, hade jag inte varit rädd för det här, då skulle jag också hålla på med det. Alltså, jag är livrädd för droger. Men jag är alltså, kontrollfreak. Jag är så här, jag måste ha kontroll på allting. Ja. Så när jag typ går ut på krogen, jag kan inte ens dricka mig dyngrak för att jag vill... Jag måste alltid ha kontroll. Mm. Och jag vet att om jag skulle ta en drog, då skulle jag inte ha kontroll. Den gången som jag rökte på, som bara var skitdålig erfarenhet, då mådde jag så jävla dåligt och ville typ ta självmord. Och det är så här, så vill jag inte må. Sen är mina föräldrar väldigt såhär, du får dricka hur jävla mycket du vill, du kan bli stupfull, men rör aldrig droger. Nej. Alltså sen jag typ var liten, så jag varit på typ varje helg, bara ta inte droger. Mm. Så skräm bort mig, drick hur jävla mycket du vill, bli stupfull, ramla på gatan, men ta inte droger. Mm. Det är så här, det är sjukt bra av föräldrarna och liksom ändå... Jävligt på med det. Kort paus. Yes, kort paus för idag. De människorna som jag vet har typ tar kokain och sånt, de är de som är jättesvaga. Hur ofta dricker ni alkohol? Jag dricker inte längre. Alltså förr när man var 18, då var jag ute onsdag, torsdag, fredag, lördag. Ja, det var verkligen så här. Jag kunde dricka 10 drinkar, jag blev inte ens full. Samma. Men nu dricker inte jag längre. Mm. Alltså om jag dricker ett glas, jag blir så här, wow. Alltså jag kanske det dricker... Jag tycker det blir i alla fall en gång i veckan. Alltså. Det händer det nästan alltid någonting på helgerna. Det är alltid någon du fest och det är alltid någon kalas. Som liksom, inte varje, men nästan. Alltså. Även så frekvent liksom. Ja, men vi går ut tillsammans. Liksom. Sen menar så här, det är alltid någon fest. Man har mycket vänner. Det är alltid, man får alltid såna erbjudanden. Bara, kom på den här festen. Ska inte bli, kan inte ni bli trötta på att så här, alltid... Jag tröttnade på skiten. Det finns ju så jävla mycket annat att göra. Det finns ju event på vardagen. Det är alltid grejer som händer. Ja, men jag fattar inte de som... Alltså, jag har själv varit den, men jag fattar inte de som alltid går ut. Samir, varför dricker du inte alkohol? För att alltså, det där både att jag tröttnade på det där och sen att jag drack, alltså jag drack nästan varje dag förut med, det var ju så här event, alltså jag hade, som du säger, vardagar, alltså det var event varenda jävla dag i princip, och annars så var det fest med mina polare och annars om inte så gick vi ut. Alltså jag festade alltså 5 dagar i veckan kanske. Alltså, utan alltså det funkar ju ett tag liksom, men sen det blir ju helt fatt. Jag var, hur kan du säga att du slutade? Vad var det som hände? Det var jävligt sjukt. Men det var en morgon som jag vaknade upp och kollade mig i spegeln. Och jag inte kände igen mig själv. Det är sant. Jag har sagt det här tusentals gånger. Jag kollade mig, alltså jag såg... Alltså vad var det du såg då? Nej, alltså mina ögon, ett, de var så här sprängröda. Alltså det var inget vitt i ögonen, det var helt jävla sprängrött. Det var, mina kinder var som jävla hamsterkinder. Mitt hår hade blivit så här, alltså det såg ut som det var typ... jag var helt förstörd. Min kropp, för fan, jag hade gått upp hur mycket som helst i vikt. Det var det, jag var inte ja för fan spritfet, vätskefylld i ansiktet, röda ögon. Så jag såg jag ut innan jag var gravid. Ja, men det är typ så här, vad fan, jag bara, alltså jag bara, vad jag gjort med mitt liv, hur fan kan jag göra så här mot mig själv, alltså? Då sa jag till mig själv. Alltså. Jag bara aldrig mer, sa jag, men sen det kommer ju inte bli, men jag har hållit mig i 4 eller 5 månader nu. Jag har inte mycket respekt för alkohol, men jag tycker ändå om typ att dricka vin. Så jag gör det kanske typ middagen, en gång i månaden absolut. Till middag liksom. Ja. Men... För det är ändå så här, men det är en helt annan grej idag än förut. Nu har jag liksom, nu vet jag typ hur mycket jag ska dricka och såna grejer. Ja, jag sitter som ett... Berätta om er sjukaste utekväll. Oj. Okej, börja du. Nej, jag måste tänka först. Så jag kan berätta om en sjuk kväll. Det var när jag var ute med Viktor Frisk när han fyllde år där. Han fyllde 18 eller vad det var. Det var inte alls länge sedan. Då var det drag, alltså. Så hade vi med oss Andreas som bara fixade värsta flaskorna och allting. Och vi var liksom vakna hela natten lång och liksom, Pau var med också. Och så att det var ju värsta så här, kändisgänget som var ute och bara röjde omkring. Gud vad roligt. Det var skitkul. Alltså, det är kul. Och det kom fram folk överallt och bara snackade. Vi tog bord här och där. Liksom. Man bara glädde med. Det skava, liksom, att man bara... Det var lite crazy. Det var kul liksom. Men, jag har fan en riktigt jävla konstig grej. Jag kommer ihåg under den perioden när jag drack som mest. Så var det så här, jag var jävligt så här, jag gillade, alltså jag hade jävligt roligt när jag drack. Alltså jag hade såna här fjortisfyller som vi snackade om. Mm. Fortfarande, precis som Viktor. Han är fortfarande kul när han dricker. Ja. Ja, då var jag var 20-21 någon. Så hade min polare varit ute på krogen och jag jobbat. Och så skjutsade jag hem honom på kvällen. Och han hade så här, han bara, alltså jag har haft så jävla tråkigt idag. Jag hade önskat att du var ute med mig. Så när vi kom hem till honom så sa jag så här, fan kan vi inte dricka lite hem hos dig? Bara jag och han, alltså. Vi var ensamma. Han bara, jo fan vi gör det.
Så vi satte oss med, vi tog fram en vodka, en vaniljvodka, absolut vaniljvodka. Och satte oss och shotta och körde eller gick in på chatroulette. Alltså, och vi blev så jävla fulla. Vi drack, det är helt sant, vi drack hela den där vaniljvodkaflaskan. Och började ta fram nästa flaska, en sambuca. Den första flaskan är typ, det vill vara 70 centiliter eller något. Och sen drack vi 35 centiliter från andra ungefär. Alltså, vi blev så jävla fulla så det slutade med att vi har tagit fram våra mobiler och började filma. Och vi filma hela kvällen. Alltså, filma den här kvällen. Och när vi kollade på det dagen efter, då hade vi... Alltså det var det sjukaste. Vi kommer nästan inte ihåg ett skit. Alltså jag gick hem dyngrak klockan 8 på morgonen från honom. Vi hade ätit kattmat. Vi åt kattmat. Och jag hade gått ut och gjort armhävningar. Och jag hade spytt på hans golv. Och jag hade... Alltså det var skitkul. Och grejen är att de här filmerna finns kvar. Alltså det var det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Och det var... Från ingenting till det roligaste. Men dagen efter dock så snackade vi inte om det. För vi mådde så jävla dåligt. Men efter det så hade vi så jävla roligt med det. Och det var bara jag och han. Alltså den kvällen glömmer jag inte. Så det var en sjukt jävla rolig kväll. Kul. Det var ingen utkväll. Nej. Tiden är slut för idag. Tack för idag. Slut för idag.